för egen del så var jag, alltså jag hade inte så mycket. Det var inte så att man gick på Hovet och kollade på hockey när man var liten. Man bodde så nära hallen i Huddinge och Huddinge höll ju hög klass hela tiden när jag var liten. Så man var och tittade på Huddinge hockey då. Det var mina idoler där ute. Så det var naturligt för mig, det var mina idoler. Djurgården blev ju mål självklart. Båda klubbarna var ju egentligen, både AIK och Djurgården var ju lika bra i stort sett. AIK vann ju, tror jag, 84 va? Och Djurgården hade vunnit 82 och var i final mot AIK några år. Ja, de var framgångsrika båda två. Och det var väl egentligen inte att jag hade någon favoritklubb, men Djurgården var de som hörde av sig. Och det kändes ganska bra. Det var många i samma ålder som spelade också. Så det kändes ganska kul att komma hit och spela. Första året var vi lite tufft. Jag var ordinarie från början, men sen under tiden så var mycket på läktaren. Man fick inte byta om och spela med juniorlaget och sådär. Men mot slutet så vet jag att jag spelade lite mer. Vi hade en tuff säsong. Vi var väldigt nära att få kvala, vet jag. Jag tror vi mötte Björklöver hemma på HV i sista matchen. Samtidigt som Modo mötte Luleå hemma. Och vi var tvungna att vinna och Luleå skulle slå Modo. Och vi lyckades faktiskt. Vi slapp precis kvalspöket det året. Men sen gick det bättre året efter sen. Och det rullade på. Och jag tror vi var ett ganska ungt lag egentligen. Även om vi hade rätt rutinerat folk. Torden Sen var med bland annat. Och lite äldre killar också. Kalle Lilja. Så, men sen började vi framgångsrika. Jag tror året efter kom vi väl. Då gick vi till slutspel. Det var fyra stycken som gick till slutspel då bara på den tiden. Mötte Björklöven som vann det året i semifinal. Och det var då det började bli lite framgång i klubben när jag var med. Och året efter det så vann vi serien överlägset. Men åkte ut mot AIK tyvärr i kvartfinalen. Jag tror vi vann serien väldigt överlägset i året, om jag minns rätt. Men så var det ett OS-break. Och vi hade med rätt mycket spelare. Och förmodligen var vi lite trötta och efter det så, jag tror jag hade fem raka torsk efter OS och sen började slutspelet. Då förlorade vi mot AIK. Men sen då började vi vinna de här tre raka SM-gulden som vi lyckades ta hem där med otrolig uppsättning på folk. Alltså det var ju landslagsspelare i alla femmer och det var väldigt hård konkurrens. På den tiden var det ju tre femmer i stort sett som spelade, det var inte som idag, man körde fyra kedjor. Och det var tuffa uttagningar att få spela. Om man tittar tillbaka på vilka som vann skytteligan. Det var inte alltid de mest namnkunniga som vann. Som Håkan Södergren som kanske var den mest givna landslagsspelaren på den tiden. Utan det var Aki Jonsson och Peter Nilsson de här som låg i topp ibland också. Så det var knivhård konkurrens. Och det var svårt att slå oss då. Det var då de började med Putte Karlsson och Lasse Falk där drog igång där 1-3-1 hockeyn. Vilka många kommer ihåg som är jävla tråkig hockey. Men jag tror första året där när vi vann serien men förlorade mot AIK. Jag tror vi gjorde över 200 mål där på. Det var nog 40 matcher på den tiden tror jag. Och det är rätt bra gjort. Jag förstår inte hur de kan kalla det för tråkig hockey. Men det visar väl lite också att ska man ha framgång och ha ett bra lag. Då gäller det att ha kvalitet i laget och ha puckskicklighet. Vilket vi hade i nästan alla kedjor. Det var en fröjd att spela på den tiden. Personer som har betytt mycket för mig i hockeykarriären. Det är, jag tror för många andra i Djurgården. Putte Karlsson är ett namn som dyker upp rätt ofta tror jag. Han kom ju till Djurgården i ett rätt skönt skede där. Vi hade att det var lite problem med ekonomin där något år, ackordsuppgörelser och lite sådär. Då kom Borken in, så var det, 86. Va? Det är länge sedan, så man måste tänka efter. Men sen kom Putte in i ett jäkligt skönläge när vi började vinna där. Vi kom upp i den åldern där vi var liksom ledande många spelare. Och Putte var ju jäkligt duktig på att hitta på nya saker och nya vägar att vinna. Och jäkligt smart tränare. Så han, det är ett namn som har betytt mycket för mig. Och sen har jag haft många tränare i Djurgården också som har kommit och gått. Men sen är en kille som tog mig till klåten faktiskt. Conny Evensson tyckte jag var en väldigt bra tränare och en bra människa också. Det var det.
Sen är, måste jag ju säga Hardy Nilsson också faktiskt. Jag har haft honom både som tränare och så har jag varit tränarkollega med honom och lärt mig otroligt mycket av honom. Med hans distans till idrotten och men ändå har det intresset. Men han har skön förmåga att kunna slappna av ändå. Det gillar jag. Och sen var väl Putte med i den tiden när många av de här som jag intervjuar nu då, där han var med oss och var med och påverkade mycket. Så det är klart han är den som har influerat många i deras sätt att spela hockey och tänka hockey. Och det är väl det som är det svåra som tränare, tror jag. Och liksom hitta de där vägen och få killarna och förstå hockey på ett bra sätt. Det är jäkligt lätt att lära någon att åka och spela och skjuta och snabbt som fasen. Men sen ska man ju fatta hockey också på ett annat plan. Och det tycker jag Putte var jäkligt duktig på att lära ut där. Mycket är ju i och för sig självlärt från många spelare, men han kunde liksom ligga steget före och lära ut spelet på ett sätt. Alltså det känns som att det är ganska fort. Jag hoppar på något sätt över junior. Alltså jag spelar inte så jättemycket juniorer allsvenskan och sånt, utan jag kom ganska tidigt med i A-laget i Huddinge när jag var 16-17 år bara. Så det blev A-lagshockey direkt nästan. Även om man fick vara med och stötta i juniorhockeyn. Det var inte så att man dominerade i A-lagshockey när man var så ung. Men det kändes som att man fick gå rakt in liksom, i hetluften i A-lagshockeyn. Och det var en bra skola, självklart. Division 1 som det hette på den tiden var en tuff serie. Eller Iron League som Lillis Lund brukar säga. Division 1 Östra. Det tycker jag är ett bra smeknamn. Nej, men jag har ett ganska roligt minne just när jag var min första juniormatch. Jag tror att Örebro borta med Huddinge. Och det var, jag tror de äldsta då, alltså som var junior, var född 62 och jag född 66. Men sen kunde man ju överåriga med. Och då har jag för mig att Mozart Andersson var med och Nanne Johansson eller vad heter, eller Nalle Johansson hette han till och med. Och de var jättegamla gubbar. Så det var ganska kul. En annan var väl bara 14 år nästan, 15 kanske. Det var en ganska roligt minne. Mötte Örebro borta där på Vinterstadion. Ja, på ett sätt var det. Alltså, Huddinge var ju ganska tryggt. Jag bodde bredvid hallen och man kände nästan alla i föreningen. I och med att min bror var därifrån också. Så det kändes ganska tryggt. Sen var det rätt tufft att komma till Djurgården. Det var en lite ny värld då. Men på ett sätt så var det en sån homogen trupp där. De hade ju hållit ihop ganska många. På den tiden var det inte så mycket byten av spelare som är då. Det möts ju kanske max 3 spelare varje år i stort sett. Och det var ganska enkelt. Det var jäkligt schyssta killar i Djurgården. Och även om det var en tuff kultur, det var ju liksom en vinnarmentalitet på något sätt i klubben. Så att jag har väl aldrig varit någon som har liksom varit kaxig när jag kommer in i en ny grupp, utan man gick in ganska ögnut där och smant in bra i gruppen tycker jag. Så var det kul. Det var några yngre killar som Per Bilén var på den tiden. Ett år äldre än mig och några stycken som höll ihop lite. Så här. Pontus Molander, Albelin var med också. Så. De var ungefär lika gamla. När man kom till Djurgården här som 19-åring så var det var ett framgångsrikt lag ändå. Du hade en tuff första säsong när det var kvala. Alltså, men, sen blev det ju bättre och bättre varje år och sen började vi 88 vann i serien, åkte ut mot AIK. 89 mötte vi Leksand i final och vann. Sen, jag kommer inte ens ihåg vilka jag mötte sen. Var det Färjestad? Ja, vi vann i alla fall 3 år och det som präglade de trupperna som var, det var ju att det var otrolig konkurrens och otrolig skicklighet i laget. Jag minns när vi spelade fotbollstennis var en stor grej innan träningarna. Ibland var vi 2 timmar innan träning bara för att få spela fotbollstennis. Och det var ju fullt krig på dem. Det gällde att vinna dem. Vi var uppe här på Hovet här i gångarna och det var riktigt kul. Det är så här. Och även innan matcherna när vi värmde upp hade vi fotbollsmatcher. Jag kom upp i Luleå en gång när vi mötte Luleå. Då var det första snöfallet. Det var någon gång i november, december där uppe. Och det var så här mycket snö. Jag tror vi höll på i 40 minuter innan matchen och spela fotboll. Kom precis in till uppvärmningen så alla hann byta om. Så alla var ju, det var bra uppvärmning kan jag säga. Det var nästan viktigare än matchen. Men det var väldigt, vad vi än gjorde så var det mycket. Det var tävling och vi hade jäkligt kul. Alltså,
riktigt kul. Det är det som jag minns av den tiden. Att det var, alla var jäkligt, alltså egentligen genuint idrottsintresserade och faktiskt av allting. Vad vi än gjorde så blev det jäkligt kul. Allting runt om. Och sen var det ett lag som innehöll många, många duktiga spelare. Helt otroligt. Det var, kunde nästan tagit ut vem som helst till landslaget och alla hade gjort bra ifrån sig. Så det var häftig tid att spela i. Som sagt var, vann vi 3 år i rad. Så mitt sista år innan jag flyttade ner till Schweiz då, så var vi nära att vinna igen. Vi förlorade mot Malmö i finalen. Jag tror det var en avgörande match för mig borta. Vilket var jäkligt surt, för då stod Persi där och skrek på isen i mikrofonen. Så det var en tuff avslutning på den sessionen i Djurgården. Jag flyttade till Schweiz sen och tack vare Conny Evensson skulle bli tränare där nere. Och Anders Eldebrink var spelare sen tidigare där. Och det lockade jättemycket. Jag hade lite koll på schweizisk hockey tack vare att brorsan hade varit där några år tidigare. Och det, han hade ju berättat och jag hade varit nere och sett lite matcher. Så att det var jättekul. Det är jättekul att gå på hockey i Schweiz. Så det ska ni prova, ni som aldrig har varit på det. För det är en jäkla supporterkultur där nere också. Riktigt häftigt. Det började ganska bra där nere också. Eller jävligt bra ska jag säga. De hade ett lag som var på gång också. Som det var lite Djurgården när man kom dit. Att de hade varit i någon final. Och alla var ju runt... Jag var 26 år när jag flyttade dit ner. Alla var ungefär samma åldersspann. Det var jäkligt många. Jag tror det var 12 stycken som var där mellan 24 och 28 år. Som hade varit med lite men inte liksom vunnit så mycket. Men de hade mycket erfarenhet och lite sådär. Så vi lyckades vinna första året. Då. Det var första gången man vann på 27 år. Och det är nog den enskild största upplevelsen jag var med om. Att vinna just. Det var så jäkla efterlängtat från fansens sida. Så det var fest i en vecka därefter. Det var helt otroligt. Det var jättekul. Men sen där hade vi ett fantastiskt lag också. Så vi vann faktiskt 4 år i rad där. Det var jättekul. Det var en jätterolig tid. Och det gänget höll ihop också. Det var inte så många som flyttade. Där ska man ju tillägga. Där kommer Challe ner efter 3 år. Första 3 åren. Då flyttar Challe ner också. Anders Eldebrink flyttade hem till Södertälje. Som kom Challe ner. Så vann vi det år också tillsammans med den. Det var jättekul för Challe att få komma ner. För det var tufft att ersätta Anders där nere som var en stor firad stjärna. Som kanske bästa backen som någonstans spelade där nere. Så det var, måste vara ett jättehärligt för Challe att komma ner och få vinna där igen. Sen sista året så åkte vi ut i kvartsfinalen. Sen flyttade Challe och jag hem till 97 då. Tillsammans med Tommy kom hem från NHL och jag tror Kenholt kom hem från HV det året också. Så vi kom hem några, vi var gamla på den tiden. Det var vi gamla gubbarna som kom hem då. Vilket var jättekul att få spela med dem igen. Sen var det några kvar också. Sen så hade under de här åren hade det bytts ut lite spelare. Bland annat Niklas Falk hade kommit till Djurgården och Björn Nord och Musse Håkansson, Espen Knutsen. Så vi hade en ganska bra lag på gång där. Igen då. Jag tror första året gick vi till finalen och mötte Färjestad i finalen och förlorade i det var en avgörande match igen på Globen här. Greger sköt slagskotten. Så vi hade något på gång igen då. Man kände det ett riktigt bra lag. Patrik Kjellberg var i Djurgården. Rinkan var ju där också. Ja. Det var många duktiga spelare. Fan. Så det var jättekul att komma tillbaka. Fortsatte med att vi började tränare tror jag efter det året och Mats kom in och Valtin. Och vi slutade 3 tror jag det året i serien och åkte ut mot Brynäs i kvartsfinalen som senare vann det året. Året efter det så kom ju Hardy tillbaka, eller tillbaka, han kommer in i klubben och kör med Mats då. Det är också en liten grej med Djurgården där att hitta på ett nytt spelsystem som Putte och Falken hade gjort där för de här 10 åren tidigare, vad man ska säga. Och där hittade ju de på det torpedsystemet som de kallar det för med lite färre backar i truppen men med väldigt många skickliga centerforward som kunde spela back. Då.
Så det var lite ett nytänk och det var lite utmanande för en annan också som hade gått, jag var väl, vad var jag då? 32 kanske, i den åldern någonstans. Då började man bli lite gubbe sådär. Men få en liten ny utmaning i karriären och börja backa också. Det var lite kul. Men det funkar ju jättebra. Vi hade ju, som det, de där första tre guld jag var med, hade vi ett fantastiskt skickligt lag. Jag hörde ju när jag räknade upp namnen här innan så var det ju ett rätt bra lag, om man säger så. Så att, det var ju de som, det var ju likheten med de perioderna, storhetsperioderna som jag varit med i Djurgården. Att laget var skickligt som fasen. Plus en bra ledning då, som kunde leda laget på ett bra sätt. Ja, då hade vi två guld där. Och det var ju jäkligt kul. Men om man ska värdesätta de här gulden på något sätt så tycker jag nog det första där efter, ja, det var 0-0 då. Just det jag pratade om när jag var i Klåten, att det var efterlängtat guldet. Jag tror att hos fansen var det, det var nog det värsta jag varit med om på Globen där, när vi vann där på hemmaplan. Det tyckte jag var riktigt mäktigt. Att man kände nästan hur jäkla skönt det var att få vinna det där guldet igen. Men det var en skön känsla. Vi var ju ett gäng där som var kvar ändå. Niklas och jag, Björn och Nord fick tyvärr lägga av det efter ett tag. Men det var några stycken som höll i. Men det blev ju de som var, de yngre killarna blev proffs. Espen försvann. Det var ju några som blev värd. Thomas Johansson till Linköping, Musse till Linköping. Tyvärr hade vi inte, jag vet inte varför vi inte hade resurserna, men alltså, att konkurrera med de klubbarna som hade lite mer stålar erbjuden, så är det ju. Så är det ju i den här världen. Lite tråkigt, men på något sätt tyckte jag vi gjorde det bra ändå. Jag tyckte vi krigade på, det var, jag kommer inte exakt hur det gick de åren. Vi gick väl till semifinal något år mot Färjestad. Men vi gick till slutspel och lite, gjorde det bra liksom med de resurserna vi hade på något sätt, tycker jag. Och sen kom ju då den här lockout-säsongen, vilket var min sista säsong att spela. Och det var jättekul och det var ju faktiskt en rolig säsong. Vi mötte Timrå där i kvartsfinalen och de hade rätt bra lag. De hade rätt många duktiga spelare uppe. Och jag tror vi blev en sjunde avgörande där uppe i deras hall. Och de led, jag tror de led med 2-0 efter första perioden. Och de hade ju jättebra då. Zäta var ju där och många NHL-spelare med. Bra målvakt. Var det Kipperson som stod där? Jag tror det. Om jag inte minns fel. Någon finne var det i alla fall. Men vi lyckades vända på det där. Och vann. Och det är ju ett minne jag har. Brorsan var ju tränare i Timrå. Så vi skulle käka middag efter. Han var inte så glad då. Men jag var glad. Men det var en jätterolig säsong. Sen mötte vi då Frölunda mötte vi i semifinalen. Och det var rätt häftigt. Jag hade aldrig spelat i Frölundaborg. Och då var det någon hästhoppning där nere i Skandinavien. Och det är nog bland de värsta dragen jag var med om. Alltså när vi spelar i Frölundaborg, för det är ju nästan bara ståplats där nu. Jäklar vilket drag det var. Det var jättekul att spela. Men tyvärr förlorade vi mot dem. De hade ju ett jättestarkt lag. De också, som alla hade egentligen. Men jag tror vi hade någon sadden, som vi vann någon sadden där nere och de vann på någon sadden för Niklas Andersson som vanligt avgjorde det. Men det var en rolig säsong. Men då började jag känna att det började ta emot lite. Man hade varit van att vara hyfsat ledande då. Men det året började kännas lite tungt så jag beslöt mig för att sluta då. Men jag var bara borta den säsongen där. Sen kom jag tillbaka då, som tränare. Ja, om man ska ta något om de åren, de var nog tuffare. Nu var ju inte jag i Djurgården under 2 år där. Jag var ju tränare i Huddinge då. Men jag hade ganska tätt. Challe var ju tränare med Säcken där. Och då, av någon anledning så blev det ju väldigt hål i kassan där efter lockouten, om jag förstår. Så de kallade det för stålbadet det där året efter lockouten. Och det måste man ju säga är en bedrift att de grejer utan kval, tycker jag, de åren. Det var riktigt strångt gjort, tycker jag. För att, ska man vara ärlig så var väl inte trupperna de åren riktigt så bra som vi djurgårdare skulle vilja haft det.
om man ska vara diplomatisk. Men det är ju så. De får ju rätta munnen efter matsäcken. Och de gjorde det riktigt bra tycker jag. De två åren. Sen när jag kommit tillbaka till Djurgården så tycker jag det känns som att där, vad var det för år då? Det var som att svart 07 någonstans där. Men när Hasse och jag och Thomas då kör ihop. Och då börjar väl också det här, det börjar lite frukt här med juniorsatsningen. Att vi börjar få upp lite killar. Andreas Engqvist är en av de första som kommer upp som är riktigt, riktigt bra. Och följs upp då av Kryger, Josefsson och ett gäng spelare till. Vilket visade sig då när vi gick till final där, 9-10, att de var ju riktigt bra spelare. Och det blev en bra mix då med de här gamla killarna med Ragnarsson och Niklas Falk bland annat. Och vi var ju jäkligt nära då att vinna det året mot HV där. Den där riktigt tuffa finalen med massa övertidsavgöranden. Nu var de lite skickligare. De hade den där första kedjan som gjorde de där målen när det verkligen gällde. Om det var det som avgjorde eller några tillfälligheter, men det var en jätterolig säsong var det. Och det blev ett jäkla drag igen här inne på hovet. Så det var en rysning att stå där i båset och få uppleva det igen. Det är en annan sak än att spela. Så det var riktigt häftigt. Och det blev ett jäkla sug kring hockeyn kändes det som det året. Skillnaden mot när man var spelare så att då hörde man inte, alltså man hörde att det lät, men man var så koncentrerad och hit och dit. Men när man stod i bås så hörde man ju lite mer än vad som skrek. Så det var en häftig känsla, speciellt om man har spelat så länge i Djurgården som jag har gjort. Så det är häftigt att höra den ramsan och så många. Och det draget som var ju helt fantastiskt. Och de här tröjaktionerna som gjordes, det var ju helt grymt. Alltså. Man har fortfarande kvar de där tröjorna hemma i garderoben. Nej, det var en riktigt häftig säsong. Ja. Det var jättekul att få vara med i det. Nej, men jag skulle säga, året efter det så blev det ju en liten baksmälla med Ragge för att sluta till exempel. Och även om han kanske skulle ha slutat tidigare, men det visar väl vilken kämpe det är. Alltså, det är helt otroligt så ont han hade som han ändå spelade året innan det slutspelet. Så det var heroiskt gjort. Men till någon annan sak då, så var det, alltså det kändes som att det var lite motflyt hela det året, men på något sätt så tyckte jag vi gjorde det bra ändå. Så jag tyckte det var lite onödigt då i slutspelet där. Jag hade rätt bra känsla i truppen, nu gjorde det ganska jämna matcher, men hamnade då i 0-3 underläge där mot Luleå. Det var tajta matcher som fasen där, de första tre och även de efterföljande. Och vi har ju ändå ledningen med 1,5 minut kvar uppe i Luleå i avgörande matchen. Och de gör mål och sen lyckas de dra den genom bralla och in där i förlängningen. Så det var lite snöpligt, men det hade varit en av de skönaste segrarna om man nu ska få önskas tillbaka på något sätt. Och få vända den matchen, serien, om vi hade kunnat göra det, vilket var otroligt nära. Det hade varit en bedrift att göra det faktiskt, men det fick vi inte göra. Sen då det tråkiga som händer året efter här, det senaste säsongen, det är jättetråkigt. Alltså, så jag var ju i högsta grad med och drog ner Skepper. Men om man ska vara lite efterklok så hade vi nog behövt... Alltså vi kanske litade lite för mycket på vår ungdomsverksamhet. Det går inte att få fram sådana killar som Josefsson och Kryger hela tiden. Plus att vi kanske skulle ha förstärkt lite med en riktigt bra center och en back till. Det tror jag inte vi hade behövt hamna i den här. För det som kändes att det var skickligheten som fattades. Inget ont om Kristoffer Ottosson, men han kan ju inte hålla på att bära laget hur länge som helst. Han blir äldre han också. Man skulle nog försökt stötta honom lite mer i centerrollen, alltså som en ledande center, tror jag. Om man ska försöka analysera det på något sätt. Det kändes som att vi hade inte tillräckligt med kompetens i truppen. Och sen då, när det gick dåligt så blev det någon sorts negativ spiral. Det blev inte bättre självförtroende på grabbarna direkt ju längre säsongen gick. Och det är klart, vi försökte allt möjligt. Och så fick vi aldrig någon flyt heller. Vi fick aldrig någon sån 5 matcher i radvinst. Att man fick någon positiv. Vi vann 1 eller 2 kanske. Och sen torskade vi en. Det var en jättejobbig säsong. Men
Det är ju verkligheten vi lever i, så det var jättetråkigt då. Och sen när Hadi jag fick gå där i slutet av januari så satt man ju led på läktaren också. Tyvärr fick man ju känslan att gjorde motståndarna två mål så blev det jobbigt. Det var ju straffar vi fick hoppas på. Så. Ja, det var ju under lockout-säsongen där. Och det var väl så att jag fick inte lika mycket speltid som jag var van med. Jag kände väl att jag började ta emot lite i kroppen. Så där. Jag var ju ändå 38-39 baster. Så det var väl inte så jättesvårt egentligen. Jag har haft en jättefin karriär. Och sen var det jättekul att få avsluta. Det var ju härliga matcher att spela den sista. Nere i Frölundaborg och sista matchen. Ett jävla drag. Så det var en skön avslutning när man förlorade. Så det var jättekul att få spela den säsongen mot alla de duktiga spelarna som var i elitserien också. Så det var ju inga större problem då, tyckte jag. Det var väl det vad man skulle göra efter. Men då hörde Huddinge av sig, min gamla förening, och frågade om jag ville träna deras division 1-lag då. De hade åkt ut Allsvenskan. Och jag hade faktiskt inte tänkt bli tränare egentligen, men det var ganska kul då. Det var ju samma sportchef som när jag spelade, Uffe Johansson. Så det var lite roligt och man kände mycket folk där ute. Så det var jättekul och det var mycket duktiga spelare. Linus Klasen var där och Dick Axelsson bland annat. Det var talangfull trupp. Det var i stort sett juniortruppen man fick plocka upp då. Och köra med, vilket inte fel i Huddinge, för där det är en bra talangskola om man säger så. Och vi lyckades ta oss tillbaka då första året, så det var jättekul till Allsvenskan. Men sen var det tuffare i Allsvenskan. Det var tuffa resor och grabbarna hade inte största budgeten där då i Huddinge. Så grabbarna jobbade och man skulle resa ner till Rögle och till Vråkö. Så var det match på fredagen igen och man hade varit borta en onsdag. Så det var många trötta hjärnor där, så det var en liten annan värld att komma till. Det var inga hotellövernattningar och flygresor, utan det var buss och åka hem. Det var jättekul år och lärorikt som fasen. Men just det där att gå från tränare till, eller från spelare till tränare, det är tuffare än vad jag trodde faktiskt egentligen. Det är mycket mer att tänka på. Så spelare var ju jätteenkelt egentligen. Även om det är en lagsport så är det är jag som ska prestera. Jag ska vara så förberedd som möjligt och det är rätt lätt att styra över egentligen. Men som tränare ska man ju räkna med, ja, först och främst spelarna, sen är det en massa andra ledare runt om som ska vara med och säga sitt och få sin del av, och som ska trivas. Alla ska trivas, och det är ju egentligen tränars huvuduppgift att få alla att trivas och prestera så bra som möjligt och utvecklas framförallt. Och det är väl svårare, speciellt inte när jag har inte haft någon erfarenhet av det heller, utan man tyckte man var världsmästare när man var spelare. Vad fan gör vi inte så här för? Men det är inte så jäkla lätt att styra om ett lag egentligen. Eller en grupp överhuvudtaget. Det märker man ju nu när man är i civila sidan också som man jobbar nu. Så om man ska göra någonting så det gäller att tänka efter hur man gör det. Ja, för mig är djurgårdare, alltså man ser, det är en kille som hela tiden gör sitt yttersta. Vad han än gör för något. Och försöker uppträda korrekt och är schysst mot alla. Men framförallt är han schysst mot sina lagkamrater. Det gäller ju att vinna också. Ibland behöver man inte vara så schysst mot motståndarna. Men just det där att man är jäkligt lojal mot sitt lag och gör sitt yttersta hela tiden. Vad det gäller träning och allting. Det är något som slog mig när jag kom till Djurgården när man tränade. Att det var jäkligt mycket, det var mycket driv i träningen. Att det var tävling hela tiden. Och det var ju, när jag kom upp, det var ju Thomas Eriksson och Roffe Riddervall, de två skolexemplen. Det var riktigt tufft. Vissa tränare med innebandy kunde bli lite småtjafs och lite halvslagsmål. Jag vet, första året så tränade vi faktiskt på is en dag i veckan. Det fanns inte ens Globen. Det var ju Lilla Hovet då som fanns. Då hade vi ett ispass i veckan på sommartid, hela sommaren. Och då hade vi, det var Pelle Göransson. Nej, vänta. Stefan Pärlström, gamla backen. Och Rickard Rauge var med också i truppen. Och det var inga småkillar. Och då kommer jag ihåg, redan på de träningarna på försäsongen eller på sommarträningen så blev det slagsmål. Och de två rök ihop där, kommer jag ihåg. Det var lite häftigt att det var så jäkla viktigt att vinna. Jag var inne på det tidigare i intervjun också. Vad vi än gjorde så hade vi jäkligt kul, men det var jäkligt viktigt att vinna också. Och det skolade på något sätt
alltså hela truppen på något sätt. Alltså, det har följt med hela tiden. Och speciellt de åren då när vi har haft framgång, vilket inte är så konstigt, då har det varit jäkligt många skickliga spelare, men som har det här drivet och stoltheten och vilja, alltså jag ska bidra med mitt för att vi ska vinna hela tiden. Och ju fler sådana spelare man har i en trupp, det är klart, ju bättre blir man, ju mer vinner man. Ja, alltså Djurgården är det ju Jan Kamins ramsan tycker jag är häftig. Den är ju riktigt, kan ju bli ett jäkla drag i. Sen var ju Klåten, hade de faktiskt, de var ju rätt duktiga på det. De hade ju ramser för alla spelare, så då hade de ju en såklart för en annan också. Det var ju kul när de sjöng den ramsan. Såklart, det var ju lite häftigt. Om man får vara ego så. Men så, alltså i Djurgården så är det ju den, ja, Jan Kamins. Men sen är det ju häftigt att stå där på, vid nedsläpp också med Djurgårdssången där. Det är rätt läckert när de stänger av. Och sen något minne man har, det var ju när vi... Det var väl de här järnkamindagarna, eller vad kallar det för? När man fick sjunga... När järnkaminerna sjöng med nationalsången. Det var ju grymt. På Hovet där ett år. Det var ett par år sedan när det var så jäkla drag. Ja, det är... Men just när det går igång ordentligt där med... Med Jan Kamins, Hardy Nilsson och alla möjliga namn och sjunger. Ja, det är häftigt. En tokig grej som... En träningsgrej egentligen var det. Vi skulle prova... Gunnar Svensson var jävlar och prova en massa nya grejer. Och då skulle vi... Jag vet inte om ni kommer ihåg. Gamla hov... Eller mellan hovet och gamla... Så fanns ju hovet här uppe. Det kanske är för unga, jag vet inte. Så fanns det en lång raka här. Och så var det en fotbollsplan bredvid. Och där hade han hittat på något, att han skulle köra en snabbhetsträning över, jag vet inte vad han kallar för. Jag satt i bakluckan med en expander och så var det, vad fan, och Janne Claesson var den gamla spelaren. Och så satt Gunnar Svensson fram och körde sin Fiat Ritmo på ettan. Och så skulle gasa, så skulle han följa med för man skulle överkompensera, man skulle springa fortare än vad man egentligen kan. Det jobbiga var bara när Gunnar lade i tvåan, då blev det ett ryck. Så Claesson får ju backen och skrapa upp hela överkroppen. Det var ändå tokigast man var med om. Jag vet inte. Det sjuka var ju att... Ja, nu är det din tur Mats Ytter, sa Gunnar. Efteråt. När Janne låg där och blödde. Det var bland de värsta träningsmetoderna man varit med om. Ja, de är ju sugna på att prova det. Ja, nu är det din tur Mats. Det är din tur, nej. Fast vi skiter och lägger i tvåan nu. En annan grej var ju när vi gjorde den här överlevnadsmatchen med Borken också. Det var ju en rolig grej faktiskt. Men det hela grejen var ju faktiskt, det var ju jäkligt jobbigt och tufft så. Men det är en grej man kommer ihåg. Det är en lång, vi blev utskickade, vi visste inte egentligen vad vi skulle göra. Vi åkte ut på Rinde där, på basen där ute. Så fick vi ut ett par M59-brallor och ett vindskydd. Och så skulle vi ha med oss, vi hade en packlista vi skulle ha med oss. Och så på kvällen där, så var det som vanligt, det blev fotbollsmatch i gympasalen på kvällen och middag och lite där. Och sen på morgonen så blev vi uppkörda, nu ska vi springa, och sprang vi 5 kilometer tror jag, utan frukost. Ja men det var ju lugnt, då trodde man att det var frukost efter. Nu duschar så ska vi dra iväg, då drog vi ut oss i en buss bara rakt ut i skogen. Och då hade vi den där packen som vi... Och sen var det visitation då på... Uppställning på den här grusvägen ute i skogen. Och visitation. Och så in på bara skinnet då. Så vi inte ska ha med oss massa pengar och sånt där. Så vi skulle kunna köpa mat. Sen var det alltså överlevnadsmarsch. Delades upp i grupper och så gick vi runt i skärgården. Och var då den där huggormen. Huggorms, jag vet inte om ni kommer ihåg det. Det var ju löpsedlar, Djurgården ute och äter huggorm. Men vi åt inte så mycket huggorm. Det finns ingen mat på huggorm. Men det var det att Pärlström slog ihjäl en huggorm. Och så provade vi, kanske är något kött på oss. Vi kokade eller vad vi gjorde för någonting. Och då var det ju stora löpsedlar. Djurgården äter huggorm. Nej, men så vi gick i 3 dagar där utan mat. Och det, jag kan inte sitta och dra hela. Men det var en riktig svetsarresa. Vi fick ingen mat på 3 dygn. Det var häftigt. Då skulle Borken kolla vem som tålde det. Tålde något. Skulle man kunna göra något som man gör i luften innan för det? Ja, jag tror det skulle vara rätt bra faktiskt. Jag tror det är någon som har provat. Om Borken provar i Mora. Jag tror det är några fler som har testat. Kanske inte lika extremt som det var. Det roliga är att vi fick bilder efter. Det var ju alltså de här
vad heter de? Kustjägarna som höll i det. Killarna där ute, de här befälen där ute som höll i det. Och så satt ledarteamet på Benke Brobergs båt och hade sillmiddag. Man satt... De hade så här följebåt efter. Ja, det var faktiskt... Jag har massa bilder hemma, det är jättekul att se. Det var rätt deppiga killar efter ett tag. Men det var svetsande, det var kul. Det var en kul grej i efterhand. Det var roligt. Speciell sak har gjort. Ja, det roliga var att Pelle Göransson med. Han hade lyckats smuggla undan en 50-lappare. Och när vi skulle... En etapp var ut på Justerö med färjan över sundet. Och då stod det en hemglassbil där. Så han fick ju tag i den här hemglassgubben och köpte sen köttbullar, frysta köttbullar. Så vi gick och sög på sen. Han köpte den där. Det var enda maten vi fick på det dygnet. Men det var gott som fan då. Det var roligt, det var ett roligt minne. Det är ju ett hockeyminne men ändå inte.